vill jag också hälsa alla hjärtligt välkomna. Kul att ni är här. Jag heter Ragnar Unge och är vd för Miljömärkning Sverige AB. Alltså den delen av Svanen och EU Ecolabel som sköts här i Sverige. Svanen är ju nordisk miljömärkning och EU Ecolabel är förstås den europeiska miljömärkningen. Och Miljömärkning Sverige sköter de här två systemen i Sverige. Vi är 52 glada arbetare som finns här i Stockholm men också utspridda över landet nu för att jobba med kontroll utav produkter och så vidare. Fantastiskt roligt att ha er här för att de flesta utav er som sitter här är ju också miljömärkta företag. Och ni som sitter här då är med andra ord branschkollegor, ni är konkurrenter, ni är kompisar. Men ni har i alla fall en sak gemensamt. Ni vill få ut någonting utav miljömärkningen. Ni vill ha satsat på ett gott miljöarbete, ni har fått ett kvitto på det och nu vill ni få ut en effekt utav det. Och det är det precis som vi vill arbeta för att ni ska få. Vi tar det under parollen märk skillnaden. Som vi dels jobbar mot konsument, att man ska förstå att deras val gör skillnad när man väljer produkter. Och det är också en uppmaning då till producenterna att märka skillnaden. Det vill säga att få ett miljömärke på de produkter och varutjänster som är miljömässigt att föredra. Och det är också en signal åt oss själva när vi arbetar med er. Att vi vill att ni ska märka skillnaden av att vara miljömärkt. Att ni får ut en full effekt av det. Och när jag har så många samlade här då, så tänkte jag börja åtminstone 5 minuter. Att få liksom ge er en liten bas om miljömärkning. För kanske att ni inte riktigt vet vad det här är för system och så vidare. Så jag tänkte ge en liten snabb grundkurs i hur miljömärkningen fungerar, hur Svanen fungerar framförallt. Och sen lite på slutet komma in lite grann på varför vi är här och hur vi ser på detta med grön upphandling. Är ni med? Ja, det är bra. Så här ser ministerrådets uppdrag ut till oss. Vi fick beslutet redan 1989 att dra igång miljömärkningen. Och vi ska med hjälp av en frivillig miljömärkning reducera miljöbelastningen från varor och tjänster och bidra till en mer hållbar konsumtion. Det är uppdraget och det är det som vi är ute efter. Vi har alltid miljövinsterna framför ögat. Det är alltid det som till syvende och sist det här ska resultera i. Att vi faktiskt minskar miljöbelastningen av vårt levnadssätt här på jorden. Men när vi själva formulera varför vi finns gentemot marknaden då, så är det att vi vill erbjuda er som företag att kunna använda miljö som konkurrensmedel. Vi vill att de företag som är bäst på miljö också ska bli de mest framgångsrika på marknaden. Och det här ska vi hjälpa er. Och vår vision är att det ska inte finnas något bättre sätt att kunna använda miljö som konkurrensmedel än att just vara miljömärkt. Så att man får den här hjälpen från vårt system. Det har vi i vår marknadsplattform och det jobbar vi väldigt intensivt med. Ja, lite kort då om Miljömärkning Sverige AB. Vi har alltså 2 stycken officiella system som vi sköter om. Vi är så gott som ett statligt bolag här. Antagligen, vi ska göra så om lite grann här, men antagligen så är vi helt statligt här nu från och med i sommar. Det är ett aktiebolag visserligen, men det finns inget vinstsyfte. Alla eventuella vinster går in i systemet igen. Vi har inga aktieägare som kan vare sig sälja aktier eller ta ut vinster från bolaget. Utan det är bara miljövinster som ska rapporteras och genereras utav det här systemet. Vi har funnits sedan 1990 i princip. Och även om det då var Nordiska ministerrådet som drog igång detta så är det idag ganska avpolitiserat. Det vill säga att den här verksamheten sköter sig själv. Och jag kommer in lite grann på hur det hela fungerar. Det börjar med förstås att vi måste välja ut de produktgrupper som vi ska miljömärka. Vi finns idag på 63 olika områden och de är ganska olika de här områdena. Allt ifrån enkla produkter som pennor upp då till att vi idag miljömärker hus. Hela huskoncept. Så att det är förstås en enormt spann på det arbete vi gör med att ta fram kriterier. Men vi väljer de här produktgrupperna utifrån att vi tror att miljömärkning kan göra nytta. Vi ser att det finns en stor miljöbelastning inom ett område. Vi ser att det finns potential att förbättra detta. Och vi ser att miljömärkningen har en roll att spela. Då väljer vi ut ett sånt här produktområde och försöker då ta fram kriterier för detta. De känner ni till, men ni har olika kriterier ni som sitter här. Men till slut så resulterar det i alla fall i ett kravdokument som vi kallar för kriterier. Och det här kriteriedokumentet som ni har uppfyllt för att kunna har fått en miljömärkning och vara här idag, är framarbetat ur ett livscykelperspektiv. Vi har tittat på
er vara eller er tjänst och hur den påverkar miljön ur hela sin livscykel. Vilka råvaror som är inhämtade, vilken produktion som är genomförd och hur produktionen påverkar miljön. Vad händer vid användningen av den här produkten och vad händer vid avfallet? Och så tittar vi på alla miljöaspekter genom hela den här livscykeln. Och så försöker vi ställa krav där det känns relevant och viktigt för oss. Och så jobbar vi igenom hela biten. När vi då tar fram kriterier, nu vet jag inte om ni ser längst bak. Men det börjar med i alla fall att vi har ett krav på oss i det här systemet. Att det ska vara en väldigt öppen process. Så det börjar med att vi jobbar fram förslag till kriterier för er produktgrupp. Och sen skickar vi den här på remiss. Jag tror att det är ungefär 300 olika nordiska instanser som får vårt förslag till kriterier. Och sen får vi in då dessa synpunkter och så sammanställer vi allt detta. Och sen tar vi inte heller beslutet själv, utan när vi har tittat på vårt eget förslag, vi har fått in alla synpunkter, vi har ändrat det med anledning av de kommentarer vi har fått in, så går vi till en nationell nämnd. Så i varje nordiskt land så finns det en nationell nämnd. Och där sitter konsumentrörelser, miljörörelser, myndigheter och näringsliv. Och sen redovisar vi vårt förslag och alla remissinstansernas kommentarer på detta. Och sen tar då den nationella nämnden ställning. Och så åker vi till den nordiska miljömärkningsnämnden där vi samlas då en representant från varje land. Och så tittar vi på om alla länderna kan acceptera detta. Och till slut då så tar vi beslut om att kriterierna är giltiga. En jättelång och byråkratisk process. Ja, det är det. Och den tar väldigt lång tid. Men när den är i mål så är den oerhört förankrad och oerhört genomarbetad. Och därmed har vi också en stor chans till genomslag på marknaden. Så det är liksom det goda med det onda i det här sammanhanget. Och sen, när vi har levt med det här en stund då, så reviderar vi kraven. Det kommer jag tillbaka till. Sen vet ni också som varit här att när vi är klara med kriterierna så går vi ut till företag och erbjuder möjligheten till miljömärkning. Och ni får skicka in dokumentation. Och vi kommer att kontrollera på plats att ni följer våra krav. Och sen får ni en licens då. Det vill säga rätten att använda miljömärket under en viss period. Tills helt enkelt kriterierna måste revideras. Och vi börjar om och gör ett arbete. Och försöker då att skärpa de här kriterierna om möjligt. Vi gör först en utvärdering och ser hur det här har tagits emot av marknaden. Om produktutvecklingen har gått framåt. Om det finns möjlighet att skärpa in de här kriterierna. Och efter 3-4 år då, så redovisar vi ett nytt kriteriedokument enligt samma process igen. Med remiss och allting. Och ni som licensinnehavare, ni har ungefär 1 år på er att försöka nå de nya kraven. Och det brukar vara så härligt därför att de företag som är med oss i den här processen, de är nästan alltid med oss i revideringsarbetet. Man har liksom bestämt sig. Nej, men det här, vi ska använda miljö som konkurrensmedel och Svanen fungerar perfekt. Så när Svanen höjer kraven så hänger vi på för att kunna vara en spjutspets på marknaden och tjäna pengar på att vara bra på miljö med miljömärkning som instrument. Så fungerar det hela. Normalt sett då, eller för hälften av våra produktgrupper, så vänder vi oss till en vanlig konsument. Konsumenter är vi ju allihopa egentligen. Men vanligtvis, så vi har ju många produktgrupper som handlas av vanliga konsumenter som hushållspapper, pennor, tvättmedel, men också då på slutet bostadsrätter till exempel. Men det är i alla fall en konsument som vi vänder oss till. Och då har vi tittat och kikat på vem som är den typiska Svanen-konsumenten. Och genomsnittet då, den som är mest upptagen av miljöfrågor och som är mest intresserad av att använda miljömärkning som instrument för att välja produkter, är i 42 år och bor i Stockholm någonstans, har ganska hög utbildning och en förhållandevis hög lön också. Har oftast familj och kommit en liten bit i livet. Det är liksom den viktigaste målgruppen som vi har. Men Charlotte Persson här som vi hittar, hon är ju bara en konsument och det är förstås att det är väldigt viktigt det hon gör. Men ännu viktigare är kanske den offentliga upphandlaren, som också är visserligen bara en person, men så oerhört mycket starkare när det gäller sin egen konsumtion, om man så säger. Alla kan dra ett strå till stacken för en bättre miljö, men en upphandlare kan dra betydligt flera. Och tittar vi på det här så ser vi då att den svenska upphandlingen idag är minst 500 miljarder kronor om året. Jag såg en rapport häromdagen då, när man också lagt till offentliga bolag, att det är
siffran kanske ligger egentligen på närmare 800-900 miljarder kronor. Så det är alltså 17, och lägger vi till de sista siffrorna så är det kanske mellan någonstans 17 upp till 22% av vår BNP som används eller som dras in genom offentliga inköp. Och då kan ni förstås själva förstå, vad skulle det betyda ur miljösynpunkt om den offentliga upphandlaren faktiskt ställde miljökrav i sin upphandling? Jag tror inte att det finns någon kraft som skulle kunna förändra vår konsumtion så markant och vår belastning på miljön också. Så vi verkligen hoppas att den här offentliga upphandlingen ska börja ta fart när det gäller att få över det till gröna frågor. Tittar vi på upphandlaren då, så kanske det inte är Charlotte Persson längre utan Pernilla Karlsson som är den typiska upphandlaren som ni möter. Pernilla Karlsson, hon är också mellan 40 och 60 år och bor i kommunen och är alltså ansvarig som har ett yrke som upphandlare. Hon saknar en hel del saker i sitt arbete oftast för att kunna göra det här bra. Det är inte så lätt för Pernilla i det här arbetet. Hon saknar oftast tid att formulera de här kraven. Det tar tid att formulera exakta krav. Hon saknar ibland också kompetens. Hon kanske inte är miljöutbildad. Hon vet inte vilka miljökrav som ska ställas. Hon vet inte vad som är viktigast och så vidare. Så det är någonting som hon också behöver stöd med. Hon saknar verktyg i detta. Det vill säga, vet inte om det finns vilka kravdokument hon ska använda och hur hon ska ställa de här kraven. När hon har väl ställt kraven då, så saknar hon också underlag och möjlighet att kontrollera att företagen lever upp till det här. I mångt och mycket så är hon ute på ett gungfly i det arbetet hon gör. Alla blir arga på henne om det blir fel. Kommunnivåerna tycker att, och miljöintressenter tycker att hon borde ställa högre miljökrav. Företag som inte får vara med i upphandlingen tycker att hon har ställt fel miljökrav. Juridiska institutioner kan mena på att hon har till och med begått lagfel i sin upphandling. Så att hon har inte en särskilt lätt situation att hantera. Och hon behöver framförallt hjälp i detta. Så det hoppas vi att hon kan få. Och under en lång tid då, som Magnus sa här, så har man ju funderat på, men miljömärkning då, kan inte det vara ett instrument för upphandlaren att använda? Och det har vi liksom sakta använts mer och mer. Men nu har vi fått en signal från Nordiska ministerrådet att vi sitter ju på ett guldinstrument för offentlig upphandling. Här finns det ju färdiga kriterier för 63 områden. Och fler kommer. Och sen så har vi EU-blomman som också har 20-25 områden. Så vi kanske snart har 100 kriterier, 100 produktgrupper täckta med miljömärkning. Och här finns ju världens chans att börja använda de här kriterierna. De kanske inte är helt anpassade till lagen om offentlig upphandling än. Men det måste vi göra någonting åt bara, så kan de ju fungera. Så ministerrådet har en arbetsgrupp för statsministrarna. Och de har fått ett projekt som heter Norden, ett arbete för grön tillväxt. Och där säger de då i sin rapport här nu som kom i våras, tror jag, eller somras, att miljömärkning kan användas som ett instrument för en mer hållbar upphandling. Så att det är nu vi tar fart och det är nu vi sätter igång med vårt arbete för att kunna få till stånd det här. Så vi hoppas att upphandlarna verkligen ska kunna använda oss och vi hoppas att licensinnehavarna ska få lite drag under galoscherna här tack vare detta arbete. Så vad gör vi nu då för att få fart på detta? Ja, först och främst då så gör vi ett arbete för att justera våra kriterier. Så vi väljer ut nu här de 5-10 viktigaste kriterierna där vi tror att upphandlaren verkligen vill komma igång att välja miljömärkta kriterier. Och så går vi igenom dem och ser till att de blir anpassade efter lagen om offentlig upphandling. Så att upphandlaren kan använda våra kriterier men och enligt lagstiftningen och på så sätt gynna de företag som har en miljömärkning. Så det här ska vi göra. Och innan året är slut så vet jag i alla fall att vi ska ligga på en 7-8 färdiga kriterier som vi kommer publicera och som kommer att finnas för upphandlarna. Sen samarbetar vi med Miljöstyrningsrådet. Miljöstyrningsrådet har ju statens uppdrag att också ta fram kriterier för offentlig upphandling. Vi försöker vara med i deras arbetsgrupper och vi försöker samarbeta med dem när det gäller information till upphandlare. Vi har Peter här någonstans. Där sitter Peter på Miljöstyrningsrådet. Så att vill ni
prata med honom lite grann om de kriterierna och hur miljömärkningen kan samarbeta, så går det alldeles utmärkt att snacka med Peter under dagen. Och sen så informerar vi då om våra upphandlare nu om vårt arbete. Så att de förstår att miljömärkningen nu finns på banan och kan användas för offentlig upphandling. Och sen har vi då seminarier som de här, där vi lär er hur ni ska närma er den offentliga upphandlaren. Så att ni förstår vilken sits de sitter i. Så att ni förstår hur ni kan använda er miljömärkning. Och att ni till och med kanske kan hjälpa dem att ställa bra miljökrav, så att de verkligen gör en grön upphandling. Så nu hoppas jag också att det här seminariet ska bli startpunkten för det här arbetet. Och jag önskar er stor framgång sen när det gäller att bearbeta era offentliga inköpare och upphandlare, så att ni får en bra utväxling av er miljömärkning. Tack så hemskt mycket för mig. Tackar. Tack, Anna. Du ska få stanna kvar en liten stund. Ja. Jag ska ställa några frågor. Så att den här micken går inte att stänga av, så jag måste lägga ifrån med den. Så att ni inte hör min tunga andhämtning eller vad det kan vara som stör. Några frågor till dig. Vad tycker du har varit svårast och lättast att miljömärka genom åren? Svårast och lättast? Mm. Det var en svår fråga. Nej, men alltså, jag vill återigen framhäva, tror jag, det svåraste men också det mest roliga nu, att vi miljömärker hela huskoncept. Där vi tar liksom ett helhetsgrepp på både byggnation, entreprenör, helentreprenad, inomhusmiljö, yttre miljö, materialval, energiförbrukning och så vidare. Det är ett fantastiskt arbete som har gjort, och vi är väldigt stolta över att vi har fått med oss så stora aktörer i branschen här nu. Det tycker vi är spännande. Det lättaste vet jag inte. Penne trodde vi skulle vara lätt, men det var ganska krångligt. Likt förbannat att ta fram de där. Ja. Det finns ingen riktigt lätta produkter. Det är därför vi sitter här. Ingenting är lätt. Nej, det har vi ju konstaterat sedan länge. Då kanske du redan har svarat på nästa fråga. Exempel på särskilt lyckad produktutveckling med hjälp av Svalen. Ja, då nämnde jag ju hus. Det var ju kul också, för att ibland så möts vi utav branscher som inte vill ha miljömärkning, som verkligen försöker komma undan oss. Och ibland möts vi av branscher som ser att det här är fantastiskt bra. Så var det med husbranschen. Så var det med hotellbranschen till exempel. När vi gick, många utav er kommer från hotellverksamhet här, vet jag. Och när vi skulle gå in på hotell, så var det första gången som det kom en branschförening direkt och sa: vi vill hjälpa till. Vi tycker det här är jättebra. Vi är inte alls irriterade att ni ska ställa krav på våra medlemmar, utan vi vill snarare vara med i arbetet så att vi får en benchmark inom vår bransch och kan lyfta hela branschen åt det här hållet. Så det tyckte jag var ett goda exempel. Har vi några frågor från publiken kanske? Ja, varsågod. Mikrofon, jag kommer upprepa frågan. Så att, vad sa du? Nej, okej. Okay. Jag kommer upprepa det. Att vi ska ändra våra krav för att... Kan man inte vända på skutan och ställa och säga att varför kan inte EU-ändras krav? Varför ändra Svanens krav? Är det inte bättre att ändra på LOU istället? Varför? Ja, jo, precis. Jo, men det hoppas ju vi också. Vi hoppas ju förstås att lagen om offentlig upphandling ska lättas lite grann, så att den inte blir så rigid. Men det finns ju möjlighet att ställa krav på miljömärkning, och det ska ju Magnus gå igenom. Men vi måste ändå se över våra krav, för att vi har en del krav som inte alls är relevant för den som ska upphandla. För vi har en del krav som handlar om relationen mellan oss som miljömärkningsorganisation och er som företag som ska få en licens. Va? Det handlar om marknadsföring, det handlar om viss typ av dokumentation som ni ska intyga. Det handlar om avtal mellan oss två. De sortens krav måste ju bort från kriterierna. För annars blir det bara fånigt om upphandlaren ska ställa den typen av krav när de ska köpa en produkt. Är du med? Så att vi måste helt enkelt bara slipa bort en del saker som inte har med miljöprestanda att göra på produkten, så att kriterierna kan användas. Ja. Men sen hoppas vi också att lagstiftningen här, och tolkningen av den framför allt, ska gå åt ett håll så att det blir tydligare att man kan använda miljömärkning. Mm. Det frågor? Då kastar jag in här så länge. Apropå senaste frågan här, kan du ge några exempel på kriterier som ni faktiskt anpassar till LOU? Du nämnde det på slutet på ditt föredrag här. Ja, vi drar igång här nu. Nu kanske jag kan ta hjälp av några av mina medarbetare. Men jag tror att det är städtjänster. Jag tror att det är hotell också.
i det nya arbetet? Vad sa du? Tvätterier, städtjänster, kan det, förlåt? Papper. Restauranger, ja. Så det, jag tror att det är 5-6 olika områden som nu får lite ändrade kriterier så att man kan använda. Men man kan ju givetvis, det är meningen att alla ska kunna använda miljömärkningskriterier utan att vi har gjort ordning dem. Det gäller bara att tala om för upphandlarna att nu när ni ska ställa krav på miljömärkningen, ställ krav på att använda Svanens kriterier, men ta bort de här, använd de här huvudkraven bara så att vi får rena upphandlingsregler då. Mm. Varsågod. Vilka ser ni som era konkurrenter på miljömärkning? Ja, alltså Svanen och EU Ecolabel-märkningen sköter vi ju själva. Sen när det gäller miljömärkning som påminner om våra så finns det, kan man säga, två till i Sverige. Det ena är TCO som har en miljömärkning på kontorsmaskiner, på skärmar mest. Och så har vi Bra miljöval som finns på en del kemtekniska produkter och på el till exempel. Så de, om du vill prata om konkurrenter så är de det. Goda kollegor brukar vi säga, men de jobbar med samma metoder oftast på andra produktgrupper än vad vi gör. Men ibland så krockar vi, så vi finns på några områden så finns det fler olika miljömärkningar. Så att, vi lever i ett fritt land och ibland så finns det olika system fast det är samma produktgrupp. Sen finns det några andra mindre märkningssystem för hotell och så vidare, men de ser vi inte som likvärdiga, så då tycker jag att vi lämnar dem åt sidan helt enkelt. Blue Angel är en tysk märkning, så att det är klart, den krockar någon gång ibland, men det är väldigt sällan som vi märker någonting utav dem. Men det är i alla fall en tysk miljömärkning som är uppbyggd på samma sätt som vår. Den har betydligt enklare krav. Det finns... Och det här är ju också ett oberoende institut i England som har gjort det. Det finns ingen miljömärkning i världen som har ett sånt gediget arbete och så genomarbetade kriterier som Svanen har. Ja, varsågod. Utbredda miljömärkningen Svanen är i Europa. Ja, så där kan man väl säga. Alltså, i alla nordiska länderna så har vi ett stort genomslag och en enorm kännedom på märkningen. Och sen kan man säga att den sjunker lite grann. Det finns en ganska hög kännedom om Svanen när det gäller inköpare inom kontorsverksamhet. För när miljömärkningen drog igång på 90-talet så var det just papper som vi började märka. Och de stora nordiska producenterna av papper tog Svanen ut i världen när det gäller de som till inköpare av kontorsmaterial, tryckpapper och så vidare. Så på den sidan är vi lite kända. Sen används Svanen också i offentlig upphandling i andra länder. Vi har fått en del datorer bland annat som har sökt licens för Svanen för att vinna upphandlingar i Italien. Så att, ja, den används, men det är klart att det är Norden som är vår huvudmarknad. Mm. Får jag avrunda med en fråga här då? Ibland märker man, väldigt ofta ska jag säga, så märker man en väldigt stor skillnad på hur företags privata kunder efterfrågar någonting och hur företagens offentliga kunder efterfrågar någonting. Samma produkt, men kravspecifikationerna ser lite olika ut. Kan du peka på skillnader, någon skillnad, mellan hur privat sektor, hur man alltså har konkurrensfördel för svanmärkta företag mot privat sektor gentemot offentlig sektor? Ja, men det kan jag nog. Det jag spontant tänker på när du frågar. Jag har inte förberett de här frågorna, Magnus. Jag vet. så är det så här. Vi märker ju att privat sektor ibland själva kan vara ett företag som vill profilera sig med miljöargument. De kanske själva säljer en produkt, en vara eller en tjänst som de är stolta över ur miljösynpunkt. Och då har de ett stort behov av att visa upp att de också lever som de lär. Det vill säga att om de själva vill att deras kunder ska köpa deras produkter för att de är bra ur miljösynpunkt, så vill de kanske också visa upp att de minsann också köper in kopiatorer eller pennor eller papper som är miljömärkta. För att liksom visa upp inför omvärlden att man jobbar med miljöfrågorna, inte bara med sin egen produkt utan med sin hela verksamhet. Och det här sättet att liksom skryta med det eller att visa upp det ser jag inte lika tydligt i den offentliga sektorn. Att här finns det en poäng att ni som vänder er också till privat sektor att
Låt dem kunna visa upp att de köper utav er. Kan man säga avslutningsvis att man har hittills större konkurrens för det som svarar med ett företag mot privata kunder? Ja, det tycker jag. Det måste man säga. Men nu ska vi få till en förändring på det. Jajamensan. Ja, det är dags. Ha det så gott idag. Tack så mycket, Ragnar. Tack. Stora applåd.